Ett. Två. Kör. De är iväg utifrån laddas nummer 7, Tara Hills. Tar hand om täten följt av ett Champy Hill, 3 Something, Royal Galopp 2, Daniel Frontline. Galopp även för nummer 5, Strängnäs Palema. 7, Tara Hills leder först fram i andra spår, 3 Something, Royal. Stallkamrater som etta i andra spår, ryggledaren för ett Champy Hill, 3 på innen 10, Sonja Tore. Där bakom i andra spår, 6 Helena Fagra, 3 ytter 9, Winning Dream. 3 Something Royal på väg upp utvändigt. De ledaren är på väg att ta över täten. Halvvarvet på kilometertiden 1.17,5. Vi har också nummer 14 Dream Sensation på gång via tredje. Som laddar här. 14 Dream Sensation på väg fram upp utvändigt om nummer 3 Something Royal. Ryggledare nummer 7 Tara Hills. 3 på innen Champy Hill. 6 Helena Fagra i andra spår som följs av nummer 9 Winning Dream, 15 The Prime Rose, 5 Strängnäs Palema, invändigt en bit ner också nummer 8 Pagan Goy. 3 Something Royal i täten till 1000 meters passering, varvet en 16,5. Leder med 14 Dream Sensation på utsidan, ryggledaren 7 Tara Hills, andra ytter 6 Helena Fagra. Det är bakom 9 Winning Dream. På gång ifrån kön 11 Like a Monster som är på väg fram via tredje. Har med sig det bakom 2 Daniel Frontline. Framför finns också 15 The Prime Rose. 15 The Prime Rose. Gott gående ser ut i tredje. Har med sig 11 Like a Monster. 2 Daniel Frontline. Men där framme så har vi nummer 3 Something Royal. 3 Something Royal med utvändige nummer 14 Dream Sensation. Ryggledaren det har 7 Tara Hills. Invändigt ett Sean P. Hill. I tredje spår 15 The Prime Rose. Men de har en bra bit fram till 3 Something Royal 14 Dream Sensation. Bakom de här två följer 7 Tara Hills. Kommer här vid upploppets början. Vi har 14 Dream Sensation med övertag. 14 Dream Sensation, så kommer 7 Tara Hills. 1 Champy Hill provar också. 7 Tara Hills upp utvändigt om nummer 14 Dream Sensation. Längre ut 1 Champy Hill. 3 hästar är jämsides men invändigt 14 Dream Sensation. Ett. Två. Kör. De är iväg utifrån laddas nummer 7 Tara Hills. Tar hand om täten följt av ett Champy Hill, 3 Something Royal Galopp 2 Daniel Frontline. Galopp även för nummer 5 Strängnäs Palema. 7 Tara Hills leder först fram i andra spår, 3 Something Royal. Stallkamrater som etta i andra spår, ryggledaren för ett Champy Hill, 3 på innen 10 Sonja Tore. Där bakom i andra spår 6 Helena Fagra, 3 ytter 9 Winning Dream. 3 Something Royal på väg upp utvändigt, de ledaren är på väg att ta över täten, halvvarvet på kilometertiden 1.17,5. Vi har också nummer 14 Dream Sensation på gång via tredje. Som laddar här, 14 Dream Sensation på väg fram upp utvändigt om nummer 3 Something Royal. Ryggledare nummer 7 Tara Hills, 3 på innen Champy Hill. 6 Helena Fagra i andra spår som följs av nummer 9 Winning Dream, 15 The Prime Rose, 5 Strängnäs Palema, invändigt en bit ner också nummer 8 Pagan Goy. 3 Something Royal i täten till 1000 meters passering, varvet en 16,5. Leder med 14 Dream Sensation på utsidan, ryggledaren 7 Tara Hills, andra ytter 6 Helena Fagra. Det bakom 9 Winning Dream. På gång ifrån kön 11 Like a Monster som är på väg fram via tredje. Har med sig det bakom 2 Daniel Frontline. Framför finns också 15 The Prime Rose. 15 The Prime Rose, gott gående ser ut i tredje.
Har med sig 11 Like a Monster, 2 Daniel Frontline. Men där framme så har vi nummer 3 Something Royal. 3 Something Royal med utvändigen nummer 14 Dream Sensation. Ryggledaren det har 7 Terra Hills. Invändigt ett Sean P. Hill i tredje spår 15 The Prime Rose. Men de har en bra bit fram till 3 Something Royal 14 Dream Sensation. Bakom de här två följer 7 Terra Hills. Kommer här vid upploppets början. Vi har 14 Dream Sensation med övertag. 14 Dream Sensation så kommer 7 Terra Hills. Ett Sean P. Hill provar också. 7 Terra Hills upp utvändigt om nummer 14 Dream Sensation. Längre ut ett Sean P. Hill. 3 hästar är jämsides men invändigt 14 Dream Sensation. Lopp 4, V44, lunchdubben 2. Här segrade nummer 14, Dream Sensation och Robert Berg 2, nummer 7, Terra Hills och 3, nummer 1, Sean P. Hill. Ordningsföljden 14, 7 och 1. Dream Sensation är uppförd av Sture och Ulla-Karin Fredriksson, ägs av Lindén Förvaltning AB. Robert Berg tränar och körde till segern, segertiden 14 och 2. Här delar Roger Åström från Rättviks styrelse ut hederspris till segrande hästägare. Ja, ett härligt segerfoto avklarat tillsammans med Robert Berg och Dream Sensation alltså som vinner dagens fjärde lopp. Robban på väg upp hit till vinnarcirkeln. Ja, Dream Sensation som tar sin femte seger under 2023. Dessutom 340 000 intjänat. Det är ett skapligt start på året, va, Robban? Ja, det är det. Det är väldigt fin. Han har blivit i åren. Kastrerad nu i höstas och började, fick lite framgång redan där. Men nu har han blivit otroligt lugn och trevlig. Och, ja, voltstart till exempel var ju väldigt svårt redan i fjol. Så att det blev väldigt komplett test. Tankar om loppet så som det blir för er en del? Nej, men jag tyckte det kändes okej. Jag tänkte till och med kanske om jag kommer tid med fram på första långsidan. Men sen har jag lite dåligt påläst. Det stod lite för många gopvagnar omkring mig för att jag skulle få ledningen, såg jag. Så att det var en bra ändå, tycker jag, att jag satt. Vad finns i den här hästen då? Som du säger, utvecklingen väldigt positiv. Vad finns det för kapacitet? Ja, men förut fick man, nu körde jag fram idag, men det var ju sån typ av lopp. Men framförallt att han har blivit så snabb, så att han kommer säkert vinna ett bra lopp från tredje invändet någon dag också. Liksom. Utan han blev väldigt komplett nu sen han blev valack. Du, det är ju dags för V75, lite kort bara, du har ju 3 stycken chanser och jag skulle kunna tänka mig att de flesta är lite sugna kanske på Bird Lane som en singelsträck. Berätta lite hur du ser fram emot dina chanser under omgången. Ja, men det är väl klart att det är ett bra spår, men man ska ju, det är full folla och hon får ju inte stor yta att vända på ändå. Hon kräver ju sina mark innan hon kommer iväg på ett bra sätt, så att jag försöker komma iväg bra, men det är klart att jag kunde inte be om bättre förutsättningar, så är det ju, förutom att kanske några fel på 20 follan då. Men sen ser det bra ut. I Do Everything for Love är väldigt bra form och travar väldigt bra nu, så att det är väl det jag kan säga. Mm. Härligt, men du kommer ju från seger här i loppet innan omgången drar igång också. Skönt att komma med lite form. Ja, men så är det ju. Och det var min bästa chans, och det är alltid skönt att sätta den. Stort grattis. Tack för det. Ser vi till Robert Berg som alltså segrar i dagens fjärde lopp tillsammans med Dream Sensation. Segerdefilering, här kommer Robert Berg, Dream Sensation.